att Saab inte bara är Gripen, så Saab har en otroligt bred produktportfölj. Jag heter Christian och jag har jobbat i ungefär 5 år på Saab. Idag jobbar jag som projektledare för EDS-delen av EV-systemet till Gripen C/D. Det häftigaste med Saab är den breda produktportföljen och att produkterna i sig har en stor teknikhöjd. Det gör att man som arbetstagare inom Saab kan byta mellan de olika disciplinerna och fortsätta utvecklas. När jag gick min utbildning så hade universitetet ett samarbete med Saab som gick ut på att man hade mentorer från Saab. Genom min mentor så kom jag in på textjobb på Saab. Och därefter så sökte jag en traineetjänst på Saab och gick den. Jag ser det som ett väldigt bra sätt att få lite vägledning, speciellt när man är lite yngre i arbetslivet. Det finns många anledningar till att jag skulle rekommendera Saab som arbetsgivare. En är just den breda produktportföljen, vilket gör att man kan byta mellan olika produktfamiljer och affärsenheter. Och det andra är balans i livet. På Saab så är det väldigt tillåtet att ha ett liv vid sidan om jobbet.